Varmt välkomna till UF-mässan här i Täby centrum. Här finns det en lokal som är upplåten för ungt företagande som får ställa ut och visa sina produkter. Det är väldigt, väldigt lärorikt framför allt. Man får massa mer kontakter, boka bankmöten, öppna upp sitt egna företagskonto. Det är väldigt, väldigt spännande och roligt. Jag tror att det är väldigt viktigt att unga personer får möjligheten att utveckla sitt entreprenörsdriv och att vi har just den här utbildningen. Och jag tror för välfärdens framgångar så krävs det att nya personer vågar starta upp företag. Men det har varit kul och lärorikt och spännande att se hur det funkar i riktiga världen. Liksom. Om det inte är de som startar företaget imorgon, vem ska då göra det? Välkomna till UF-mässan!